Jag heter Isak Dahlin och i våras fick jag förmånen att besöka alla våra klubbar i OBOS Damallsvenskan. Det blev många härliga möten och en bra insikt i hur våra klubbar mår idag. Nu ska serien avgöras och vi har en spännande höst framför oss där vi får en riktig duell om guldet och ett tight race om tredjeplatsen som numera ger möjlighet att kvala till Champions League. Så vi ger oss ut på vägarna igen och är med när OBOS Damallsvenskan nu ska avgöras. Så häng med! Fan, usch. Det har gått 6 månader sedan vi var ute på vägarna senast. Sverige har tagit OS-silver i fotboll och OBOS Damallsvenskan är ju hetare än någonsin. Så nu kör vi igen och följer den här guldstriden och striden om den tredje Champions League-platsen hela vägen in i kaklet under den här hösten. Och ni anar väl kanske var vi är någonstans. Det regnar, det är pissväder, men det är en stekhet match här som vi ska se, nämligen Häcken-Rosengård. Så vi sparkar igång den här guldstriden med den matchen. Så ska vi höra lite hur Häcken mår. De ska ut och veva i Champions League och om de verkligen tror på att komma ifatt Rosengård och på något sätt att försvara sitt SM-guld. Så nu kör vi! I våras fick vi träffa Häckens härliga pressgubbe Adde. Han berättade om sina ritualer inför match och vad hans uppgifter är när han kommer till Bravida på matchdag. Så nu tänkte vi att han får visa själv hur en matchdag ser ut för honom. Det är alltid så här bra pressfika. Ja, visst är det. Otroligt bra. Ja, bättre än på Valla, va? Det får man ju säga. Vi träffade Adde i våras och då berättade han hur en matchdag ser ut så här idag. I den här rätt feta matchen får vi säga, så ska Adde få visa lite vad han gör. Det är väl, vad är det, 2 timmar kvar till match? Ja. Så att du har precis kommit hit? Ja. Och vad händer nu då? Nu blir det bara att vänta på laguppställningarna. Och sen så prata med spelarna och sådär bara så. Säsongen hittills då? Hur har din känsla varit? Höjdpunkten har nog varit... Ja, men det är alltid kul att vinna titlar, så Svenska Cupen hittills har varit en kul. Så jag fick vara med på festen och sådär, så det var kul. Hände det något kul eller? Ja, inte mycket. Jag kör gott check och sen du. Jag vet inte om det. Ja, vi stannar där. Ska vi ta en sväng hur ser det ut här utanför eller? Ja, ja. De är med mig. Ja. Nu berättade jag det senast vi träffade honom att han har en rutin inför match och då har ni aldrig torskat. Nej. Nej. Det känns ju som en jinx här, men du låser alltså, nu är vi inte hemma hos Adde, men han ska få visa hur han gör. Ja. Så. Så låser jag upp. Ja. Och låser tillbaka. 1, 2, 3, 4. Och sen så känner jag lite på alltså. Men det var ju bara 4. Ja, men det är ju olika för olika matcher. Ja. Aha. Som idag då till exempel, då gjorde jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, så blev det. Och så är det låst. Ja. Tjena Mika, jag är med, de intervjuar mig. Ja, kul. Underbart, gott Adde. Ja. Han sågade dig, att det blir ingen bra intervju med dig sen. Nej. Nej, jag tror han kan ha en poäng i det. Tjena, gött. Gött Falken. Hur läget? Är du rädd för att tappa benet eller vad det stod i tidningen? Nej. Det var kommer ihåg när jag skadade knät. Ja. I somras. Ja. Då så tappade jag känslan i benet. Ja. Men sen kom jag tillbaka. Ja, det visste inte jag. Men du behöver inte vara rädd. Nej, men det är jag inte. Nej, men det stod ju så i tidningen. Ja, i media. Framöver då, om det blir vinst här, då är det Vittsjö hemma. Men det känns ju som att alla matcher som är kvar måste nästan Häcken vinna, va? Eller? Ja, det beror på om Rosengård förlorar. Jo, absolut. Men de har ju tuffare motstånd. Nu ska ju, sen efter den här matchen ska de ju
Sen ska de upp till Piteå. Ja, Piteå. Sen ska de ju möta Linköping tror jag och Eskilstuna. Så men ni har också Eskilstuna kvar va? Sista. Ja. Så där kan vi hämta hem pokalen. Ja, så är det ju. Men de kanske spelar för Champions League då? Ja, men Eskilstuna i Champions League, hur låter det? För ett år sedan var Häckens klubbdirektör Marcus Jodin fullt inbegripen i att följa sitt enda representationslag i jakten på Europaplatser i herrallsvenskan. Knappt ett år senare har han blivit med damlag som nu ska ut i Champions Leagues gruppspel och parallellt försöka att ta ett första historiskt SM-guld till Hisingsklubben. Så vi frågade honom hur den senaste tiden har varit sedan beslutet togs att Kopparbergs Göteborg skulle tas upp i BK Häcken. Det har varit över all förväntan skulle jag säga. Att säga att det var smärtfritt, det är ju verkligen att ljuga. Men det har ändå, tycker jag, flutit på ett väldigt bra sätt. Det har känts ganska naturligt från dag ett, vilket jag tror är en förutsättning. Och det var också det som vi sa är det viktigaste i detta. Vill vi detta genuint, då ska vi gå på det. Och det har ju liksom hängt med någonstans, att det har funnits en genuin vilja i detta. Och hela klubben har varit väldigt synkade i det, vilket har gjort att det blir enklare då. Finns det en fara i att damerna, om man ligger i en herrklubb, alltid kommer bli mindre prioriterade? Det är ju jättesvårt. I bollklubben Häcken så är risken noll skulle jag säga. Men det finns säkert en risk i vissa andra klubbar. Mm. Men det vill inte jag ge mig in och spekulera i vilka. Nej, men jag tror att återigen den här frågan... Pickt av det om du hade spekulerat. Ja, eller hur? Verkligen. Nej, men det är så här, genuina viljan finns den. Ja, gör man det ur både ett hjärta men också en affärsmässig liksom ingång, ja, men då kommer det funka. Mm. Flytande bra övergång till affärsmässiga. Hur viktigt var avancemanget för Champions League? Det var jätteviktigt. Dels var det också det första tydliga målet vi satte upp i början av året. Och sa att det där är prio ett. Mm. Det där trumfar allsvenskan. Mm. Vilket ju kanske har kostat några poäng längs vägen eftersom tränarna då har försökt att anpassa, kanske bygga om spelsystem lite grann. Det är ju ett beslut som man får riska då. När man, men när vi nu då tar gruppspelet så är det klart att det känns väldigt skönt att man kan liksom, ja, men det vi satte upp som tydligt mål, det blev också möjligt. Och nu då går ni in i en extremt intensiv period till nästa landslagsuppehåll, 5 matcher på 2 veckor. Är ni nöjda nu? Eller det ska väl inte bara turistas i Europa nu? Nej, det ska absolut inte turistas. Vi ska hävda oss så bra vi kan. Men vi ska också se och lära så mycket vi kan. Och det är hela föreningens huvudmål är att vara återkommande i Europa med både herre och dam. För att det finns sån enorm utveckling i det. Dels att komma ut och se och lära. Det är ett jättebra skyltfönster för våra spelare. Vi vill ju vara bra på att utveckla spelare för att sen kunna sälja dem vidare. Det blir ju liksom vår roll i fotbollskarusellen och då är ett Europaspel väldigt bra. Och dessutom så är det ju pengar i ett Europaspel. Så det är liksom ett mer hållbart mål än att liksom prata om enskild SM-guld. Så att vi är väldigt tydliga med att det är klubbens mål och har varit på här sidan nu de sista åren också. Minuter kvar och det ser ut som att Häcken öppnar upp den här guldstriden igen på vid gavel och egentligen har det ju aldrig varit någon snack. Jag vet inte vem som missgynnades mest av att det blev vattenpolen bra bit in i första halvlek, för det har regnat satan. Alltså, nu har det slutat, men rätt svårspelat, men faktiskt en stora systers insats av Häcken. De har faktiskt varit ett nummer för stora för Rosengård idag. Och som sagt, nu skiljer det bara 3 poäng och Rosengård ska upp till Piteå nästa vecka och Häcken tar emot Vittsjö. Så att det känns som att den här guldstriden kan leva hela vägen in i kaklet. Jag tycker att vi tog kontroll från minut 1. Vi gör en jättebra match. Sen är det lite svåra förutsättningar idag. Vädret ställer till det lite. Vi slutar på första och egentligen hela andra halvlek. Men jag tycker att vi anpassar vårt spel efter det och gör det så bra vi kan. Och
tyckte vi malde ner dem till slut faktiskt. Vårt mål från början var ju att ta hem de här 3 poängerna och det var en väldigt viktig match för oss som stod på spel. Så nu efteråt känns det otroligt skönt att ta med sig 3 poäng. Är ni favoriter nu? Det kan jag svara på. Men, vad tycker du då? Jag vet inte. Jag tror både vi och Rosengård är väl favoriter fortfarande. Men vi jagar fortfarande och det ska vi fortsätta göra. Ser du dig som matchhjälte, Johanna Rytting Kamerid? Nej, men jag är väl inte ensam om att vara matchhjälte. Men såklart alltid skönt att kunna hjälpa laget och få göra mål. När den gick stenhårt i ribban, vad tänkte du då? Då tänkte jag, vad fan, ren frustration när man får till en så bra träff. Då vill man bara att den ska sitta. Men jag kände ändå att idag var ett mål i luften, så det var skönt att få sätta dit den igen. Är det ännu mer bittert med Växjötappet? Ja, det är klart det är det nu när vi vinner idag. Ska jag inte sticka under stolen med. Men samtidigt så är det tre poäng bakom. Så gör vi det vi ska, så får vi bara hålla tummarna på att Rosengård kanske tappar någon. Hur inspirerande är det med Champions League? Väldigt inspirerande. Det är väldigt kul också nu att damerna har dragit igång ett gruppspel och att vi är ett av det laget som är från Sverige. Då, så det känns väldigt kul att få vara med i den perioden. Vad ska man ha för förväntningar på Häcken? Men det är svårt. Vi har ju inte varit ute där med Häcken innan. Och nu, eller det är ett annat upplägg nu, så ska vi säga. Så jag tycker bara det ska bli, jag älskar att spela sådana matcher. För mäta sig och se hur man står sig mot de storlagen i Europa. Sen vad man ska förvänta sig, det vet jag inte. Men det är svårt att säga. Vi har inte. Det är ingen mjukstart, Rick? Nej, men det är väl lika bra att veta av dem. Sweet. Hur skönt var det när Stina Blackstenius gjorde 1-0? Det var, ursäkta uttrycket, men jävligt skönt. Tycker du att det känns lättare att jaga för att få upp den här mentala nivån som du ändå behöver? Definitivt. Alltså nu med det här kommer vi få jättemycket energi med in i laget. Nu hoppas jag också att vi kan göra en riktigt bra match på tisdag här mot Lyon. Gör vi det så kommer vi ta med så pass mycket positiv energi in i det här, så då är jag inte så rädd för att inte vi ska ge vårat. Och sen klarar Rosengård av och spelar av de här sista 4 matcherna utan att tappa någon poäng, då får man ju bara lyfta på hatten åt dem och säga att ja, då kunde vi inte ta kappen. Är det något du kommer aktivt att säga till dina spelare, att försöka ta igen den målskillnad som finns? Jag förstår att om man leder med 5-0 så säger man väl kanske inte nu skiter vi det här, men du förstår vad jag menar. Ja, det var ju lite så även när vi hade AIK hemma faktiskt, för då låg vi också en bra bit efter och då stod, jag tror att det stod 5-0, 4 eller 5-0 i halvlek. Då var ju det snacket in. Ja. För då sa vi ju verkligen, nu kan vi gå ut och så kan vi göra någonting för målskillnaden, eller så går vi ut och så blir vi bara irriterade för att vi bara står och dräller med bollen och har 4 touch för mycket och inte gör det. Det gjorde vi då också. Så det är klart, det hade ju sett ännu bättre med 2 mål till idag då, för då hade vi gått i kapp målskillnadsmässigt. Men det är klart att den kan ju vara avgörande till slut om de skulle förlora en match då. Jag tror annars behöver de ju tappa poäng i 2 matcher. Liksom. Ja, men jag tror ju att det är närmare att de spelar 2 oavgjorda skulle jag tro. Och då har vi den där poängen till goda. Alltså. Vilket ser du som största risk för gupp hos er med ert kvarvarande spelschema? Ja, men det är klart att det är ju lite grann tack vare att vi har de här 2 matcherna. Vi tror AIK mitt i liksom Champions League-matchen. Och vi har ju liksom, vi kommer ifrån München en match på torsdag, kommer hem på fredag, ska spela på söndag uppe i Stockholm mot AIK. Då. Vi har inte ens 72 timmar mellan matchen och vi spelar klockan 1 i Stockholm. Så det blir tufft, men som jag sa, det som jag ser är den största grejen är den mentala delen. För fysiskt är vi så pass bra så vi kommer att orka. Men det gäller att vi laddar om mentalt. Skönt att du inte har några landslagsspelare heller att skicka iväg. Ja, det sitter alltid bra när de försvinner 12 dagar eller 10 dagar och så har man 10-8 spelare kvar hemma. Det är fantastiskt bra. Vill du pröva? Ja, jag kan pröva. Ja, absolut. Ja. Så ja, och sen lite. Ja, och sen drar du ut nyckeln och så känner du på låset. Det var inte så svårt. Nej, nej. Nej. Kan du göra nästan om du är hemma? Ja. Ja. Lås. Ja. Det är bra. Spännande. Ja.
Ja, då rullar vi från ett Hisingen där det har slutat regna nu i alla fall. Häcken demolerar Rosengård i seriefinalen och nu är det en one's game. 3 poäng har Rosengård till godo, men jag tror att det här kommer leva hela vägen in. Vi ska rulla vidare för det är ju en tredje plats som också är på spel som gör Champions League-spel nästa år. Så att den lär det bli stor strid om. Så när vi ses nästa gång, då ska vi ta ett grepp om den platsen.